Okej, då så. Då är det dags att summera veckan. Ska vi börja med måndagen, David? David, du är på mute. Jo, veckan började rätt så lugnt. Jag slutredigerade ett par tipsfilmer på svenska och engelska och publicerade dem på YouTube. Jag testar också det nya admin-gränssnittet i CMSen som ska gå i drift alldeles snart. Sen har jag också tänkt en del på det faktum att jag har svårt att göra en plan för själva onlinekursskapandet, för jag har ju inte gjort det förut. Snarare än en plan så tar jag nästa steg, ett steg i taget och ser först när jag tagit det, vilket som är det rätta. Jag gör en plan för nästa kurs, för då kan jag göra kurs. Det är väl okej, va? Det är absolut okej. Tackar. Och i tisdags, David, hur var den dagen? Alltså, det var en grymt schysst dag i tisdags faktiskt. Jag skrev ett bra veckobrev och jag spelade in podcastavsnitten på engelska och svenska. Jag gjorde också klart planen för öppningen av den första onlinekursen, den om To-Do, som alltså kommer att öppna på måndag om ett par veckor, den 25 maj. Fram till dess så får man 30% rabatt faktiskt. Vi gjorde också en hel del på slutjusteringen av den nya plattformen för sajten. Det tar sig, det måste jag säga. Ja, men snyggt jobbat. Hur såg onsdagen ut då, David? Ja, onsdagen var ju präglad av fullt spett måste jag säga. Jag skrev kursplaner till 2 ytterligare onlinekurser, spelade in veckans strukturtipsvideo, spelade in presentationsvideo för onlineversionen av min klassiska Skaffa superstrukturkurs. Jag tog ett par produktbilder till den nya shoppen och pratade med en möjlig kund om ett lika möjligt uppdrag. Alltså, mer hinner man ju inte på en dag. Nej, så är det verkligen. Okej, då är vi framme vid torsdagen, själva slutspurten i flera bemärkelser. Vi har idag sjösatt den nya plattformen för hemsidan. Den ser likadan ut som förr utanpå, men den är mycket vassare under huven, vilket skapar fler möjligheter. Shoppen är ny förresten, där man kan köpa mina böcker och mina andra strukturverktyg. Och nu kan man lätt betala på fler sätt, med Klarna till exempel om man gillar det. Och allt är också klart när det gäller de nya onlinekurserna, så de är klara att visas upp för världen nu. Förresten, vill man ha bra rabatt och andra förmåner så har vi ett introduktionserbjudande nu. Var hittar man det då? Men det finns på vår sajt på stjärnholm.com såklart. Och förresten så intervjuas jag också i Biolin Scientifics podcast. Det kommer sändas på YouTube och där poddar finns snart. Bra! Det var väl en vecka som heter duga. Vet ni, jag tycker att veckans ord blir flyt. Flyt! Tack alla!